Hej på er allesammans och välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Idag ska vi göra något jättegulligt, vi ska testa hela Hello Kitty och Pixie collaben. Och jag fick några av de här grejerna ifrån Pixie, men jag har också köpt till så att vi kan testa de allra roligaste grejerna. Vi har så mycket grejer, vi har ögonprodukter. Vi har flera stycken olika produkter till kinderna. Och det här tycker jag är en av Pixies absolut bästa formler, de här glowiga blush-grejerna. Vi har också, kolla deras setting spray. Har ni sett något gulligare? Kolla. Och så då drar man av den här så är setting sprayen där. Nej men kolla lilla Hello Kitty huvudet. Oh my god. Jag har också, allt det här tror jag inte är Hello Kitty-kollektionen. Jag har fått de här tintfixarna bland annat i från Pixie. Lipptonen, det är en pH reactive tint och så. Lip oil, alltså jag tänker vi får testa oss lite grann framöver. Och jag hoppas att ni taggar det. Alltså jag hade tänkt att lägga på sheetmasken, men jag tror att jag sparar den till en liten reel eller någonting sånt. Det här är i alla fall en A for apples, vitamin A, C och apple extract. Så jag tänker att det här är en superlystgivande grej. Jag tycker Pixies sheetmask ser skitbra. Men jag ska börja med, åh, den här lilla, är det skruv eller? Ja, det är alltså en Pixie Glow Tonic med, alltså det här är en av mina mest använda produkter ever. Men det här är alltså deras glycolic acid toner. Man kan ta både på en pad, svepa över ansiktet. Men jag brukar faktiskt mest lägga i ansiktet och klappa in. Det här måste vara en av mina mest köpta produkter genom tiderna. Jag har alltid en sån här stor med pump i badrummet. Och jag älskar den här, jag tycker att den är så bra. Alltså verkligen topp Pixie-produkt ever liksom. Och jag tycker att det var så himla kul med den här lilla Hello Kitty-grejen. Limited edition, snurr på det. Och den här kan jag säkert snurra på andra sen. Så den här kommer definitivt att spara. Men jag tänkte att det är klart att jag ska prata om den, för den här är en helt fantastisk produkt. Den ger lyster, den exfoliera på ett ganska milt sätt. Den passar väldigt bra på väldigt många människor. Eller Pixies Glow Tonic, så jättekul. Sen så hade de inget mer hudvård förutom de här då. Jag har aldrig testat Pixies eye patches. Jag vet att de är jättepopulära. Jag älskar ju eye patches. Alltså om jag, nu ska vi se här, jag har ställt dem bakom för jag filmade lite med dem förut. Jag har försökt ändra min vinkel lite så att ni får lite närmare bild. Ni får komma med en åsikt. Men här är liksom bara tre som jag har framme nu. Det är Peter Thomas Roth, Dr. Circle, Hydral Reduce och X-Lash. Men alla pratar ju alltid om Pixies. Men det här är deras Anywhere Patches. Och de här ska då alltså vara så att man kan ha dem i fina linjer och sådär. Men jag kommer idag att testa dem under ögonen. Oh my god, that is cute. Under ögonen eftersom de kan sitta där fint då under tiden som jag gör min ögonmakeup. Men det står att det är i alla fall Smooth 11 Lines. Men du i alla fall, du kan ha den på hakan, på kinderna, så de här smile linesen, under ögonen, vid sidan av ögonen, här emellan brynen, över brynen. Superhärligt, alltså jag har väldigt mycket torrfläckar typ här och så. Så jag brukar nästan alltid ta serumet ifrån de här maskerna och klappa in här. Så det tycker jag är nice, ursäkta mina händer. Gud, nu ska jag bli som alla andra youtubers någonsin. Excuse my hands, jag har använt brun utan sol. Jag gjorde ett jätteroligt brun utan soltest på min Instagram i flödet. Om ni vill se. It's nice. Jag såg också, jag antar att den här videon kommer upp, kom upp före, det är inte helt säkert kanske. Jora, det är att Kix har släppt, okej, det är ett lock, men det är ett sånt här förslutbart lock över locket. Så att jag har en liten spatel. Oj. Det är en sån här liten spatel att plocka upp dem med. Och sen är det här lilla locket som ska sitta i. Men, Kix i alla fall har släppt sitt eget, eller Kix och Lens äger av samma företag och de har, de har då skapat ett nytt brun utan solmärke som jag ska testa efter den här. Och det tänkte jag göra här på YouTube om ni är sugna. Okej, i den här då, för det första är det jättemycket serum, jag kan nästan inte lägga den åt kanten. Så är det tre stycken, det ser bara ut som att det är en sort. Ni ser här, nu tar jag upp en hel, oj vad många det är i den här. My god, det här kommer ju bli slimy alltså. Okej, så här ser det alltså, det är så mycket serum på de här. Det här är alltså tre stycken, vi sätter en här. Under mitt öga, alltså gud vad mycket serum, det är ju skitnice. Sen tänker jag att jag sätter den här, jag brukar vara så himla torr mellan mina ögonbryn, så det blir väl bra. Och en under. Herregud, jag tror aldrig att jag har testat en
en sån här mask med, jag lägger lite här också, med så här mycket serum på hela mitt liv. Jag lägger lite här i smileline sen, men jag kan inte ha någon där. Då kommer de bara glida runt när jag pratar och spelar in det här. Sen lägger vi resten på händerna. Det kan jag säga, det här är de blötaste små patchesarna som jag någonsin testat, och de glider ganska mycket. Jag tror nästan att jag kommer att få ta bort lite av serumet, för att de glider redan crazy. Men som sagt, de här är ju sjukt populära ändå. Så jag förstår det. Multi-use patches. Anywhere, anytime. Ja. Ja, ja. Jag får väl flytta de här as we go då. Men den känns väldigt bra. Och som sagt, jag har hört väldigt, väldigt gott om de här patchesarna ifrån Pixi. Kul att de gör, det är 90 patches i den här. Det är många patches alltså. Hella mycket patches. Okej, så ögonen då. Alltså, den här köpte jag själv. Det här är Pixis, alltså spelar ingen roll vilka jag köpte eller inte. Men ungefär hälften har jag fått av Pixi och hälften har jag köpt själv. Men jag ville att det skulle bli en komplett video. Det här är i alla fall Pixi och Hello Kitty Eye Effects Palette. Shadow Palette. Harmony Hues. Jag har inte haft jättestor tur tycker jag med Pixis ögonskuggor tidigare. Men kolla på den här, den ser så gullig ut. Jag tror vi ska göra något ganska mjukt idag, jag vet inte, jag bara känner för det. Men de ser jättefina ut verkligen. Och det är en liten Hello Kitty på framsidan. Det jag kan säga dock är, när jag tänker Hello Kitty så tänker jag väldigt så här rosa och lite, tänk lite Barbie liksom. Så jag hade kanske sett någonting lite mer, I don't know, crazy. Sen har jag också från Pixi deras Pixi Hello Kitty Endless Silky Eye Pen. Och den här är i färgen London Fog. Och I don't know if I like the color. Det är typ som en granit typ kan man väl kalla det nästan. Mörk, grå, silver, tjushu. Men något ska vi hitta på med de här i alla fall. Jag vet inte riktigt vad dock. Jag börjar med min helt vanliga ögonskuggsprimer. Den här börjar ta slut, jag måste beställa en ny. Och då lovar jag att ni har sålt slut på den här färgen. Jag använder ju färgen 3. Och jag lovar att ni har sålt slut nu bara här för att min börjar ta slut. Gud vad krastig min börjar se ut. Nu blev jag jättenervös på det. Den jobbar jag bara ut med en pensel. Sen tar jag lille svampen. Det här är en grön beauty blender. Jag tror jag börjar med den här lilla kajalpennan och ser vad den går för. Och jag lägger den framförallt i ytterkanten. Jag tänker att jag gör någon liten sotning variant. Jag sa att jag inte skulle göra någonting så liksom duts avancerat idag. Men vi får väl se, ni vet ju hur jag är. Jag säger det och sen 6 sekunder senare så står vi här med glitter och eyeliner och så. Superlätt bländad. Faktiskt mycket finare färg än vad jag trodde att det skulle vara. Som sagt, jag är inte så jättebig fan av de här. Den är nästan lite blå och det passar ju min tröja idag. Jag ska faktiskt gå och lämna hemmet idag och jag hoppas att det kommer att bli bra sminket. Jag tror ju det, såklart. Väldigt mjuk, jag ska bara dra in den här lite mer, jag drog in den andra sidan lite mer. Jättemjuk, jättefin att jobba med. Ni ser, kolla hur mycket serum det är på de här bara glider omkring som en, jag vet inte, en liten svamp. Eller en liten snigel kanske. Det är lite snigelkonsistens på dem. Den här sitter ju liksom inte ens under ögat längre, den sitter på kinden. Herregud. Alltså det är ju gött, det är det ju verkligen. Men det hade ju varit mer gött kanske om det satt på plats. Det här är för övrigt en Hiccup Detailed Crease 118. Den är trevlig, verkligen. Pennan, mycket bra. Jag tror att jag kommer använda den igen sen för att göra typ som en eyeliner grej. Men jag fortsätter med resten så länge. 301 ifrån Flair. Och sen så kommer jag gå in med, ja, det här är ju en effektskuggepalett. Så jag kanske ska ha den platta först förresten. Jag börjar förresten med 401, sa jag inte det precis? 401 i alla fall. Det här är den platta ifrån Hiccup, tänkte jag säga. Det är det ju inte då, från Flair. Sen börjar jag med den här gunmetal-historien här ute. Som matchar pennan lite. Ooh. Oj då. Och det här är som sagt verkligen en effektpalett. Men jag fattar inte riktigt de här färgerna till en Hello Kitty-kollektion om jag ska vara helt ärlig. Jag gör inte det. Jag kan liksom inte se, nu går över till den där fluffiga från Flair. Jag ser liksom inte vad meningen är när det kommer till det.
Men om man tänker bort från det direkt så är det här, kolla de här skimrarna. Åh herregud, vilken partyskugga. Den här skulle vem som helst tycka om. Jag plockade som sagt på. Jag tror att det var bra att jag hade den här så att det blir lite lättare bländat med pennan under. Och det gör ju också att hållbarheten med en ögonskuggsbas, penna och sen skugga kommer vara unbelievable. Och det är ju skitbra för att det ska ju iväg nu hela dagen. Så riktigt nice. Jag tänkte att jag skulle försöka att inte göra den så mörk, men jag får väl ha något ljus på den inre delen. Alltså om jag ska vara helt ärlig, tänker den här looken bara nu, precis det jag har gjort, ingenting mer. Och sen en eyeliner till det. Och så ut genom dun. I am not mad about it alls alltså. Jag är lite arg att de här glider runt så mycket. Jag hade dragit av serumet lite grann. Faktiskt, även om det är serumet som ska göra det goda så vill jag inte att de smiter runt lite. Med det sagt så tycker jag att de känns väldigt, väldigt bra. Superfin första skugga. Jag vänder bara på samma pensel, sen tror jag att jag tar den här bredvid. Som är, ser ni ett jävla dritt? Det gör ni inte. Som heter någonting. De har ju säkert namn. Det här tror jag är, den som jag använde förut heter Granit och den här heter Daydreamer. Så lägger jag den. Åh jävlar vad fin. Okej, Pixie. Wow. Om ni minns förra gången jag testade Pixie på min kanal. Så var jag ju inte så imponerad på ögonskuggorna. De sakerna som verkligen stack ut då. Var ju de här typ skimmer, lyster, blush, highlighter, liknande produkterna. Och de har jag jättehöga förväntningar på. Jag hade typ inga på den här, men den här är jättefin. Oj vad fin. Det jag egentligen gör är bara att lägga på locket den rörliga delen. Alltså här är ju min, ni ser vad som rör sig när jag liksom flyttar huvudet. Det är liksom in hit ungefär på mig. Jag lägger på det och sen lite högre upp så att när jag tittar rakt fram och har slappnat av. Då liksom pikar det fortfarande upp här. Principen är densamma oavsett vilken ögonform du har. Att när du tittar rakt fram och är avslappnad i pannan. Vad är det då som syns? Sen tar jag nog den allra ljusaste här uppe. Den verkar vara mindre glittrig och mer metallic, den här alltså. Och den här heter då Brightside, om jag läser rätt. Nej, vad fint. Oh my god. Alltså jag vet inte, oj vad krämig den här var. Den här var mer som en kräm än som ett puder. Cream powder perhaps. Okej, jag får bara nyårsvibes av det här. Jag vet inte om jag får några Hello Kitty vibes. Tvekmacka alltså. Nu tar jag bara den här stora fluffiga jag använde förut och går längst upp. Tveksamt att jag får någon typ av Hello Kitty vibe för den här. Nu använder jag i och för sig ingen utav de rosare skuggorna. Men jag vet inte fan. Det här var i alla fall supersimpelt och superfint. Jag älskar ett ögonlock. Nu tar jag bara en helt fluffig, eller en ny fluffig pensel. Det här är också 301 Taper Blending Brush från Flair. Och går över kanten längst upp. Men alla säger alltid man kan inte bara använda en all shimmer look. Alltså att det bara är skimret och glitter. Det kan man absolut och det blir jättefint som ni ser. I love this. Det här blir ändå kvällsluck utan att vara alldeles för mörkt. Den här paletten tror jag är genuint att ni som vill ha en lite mörkare men ändå fest makeup skulle gilla den här. Jag tror verkligen det. Den är superfin hittills. Jag skulle vilja swatcha några utav de andra typ så här mer. Oj, kolla, jag hade kunnat göra precis samma look fast med de här tre. Mm, beautiful. Okej, okay. I'm very impressed. Nu är jag jätteglad att jag köpte till ögonskuggspaletten för att kunna göra testa videon. Det där är så svårt. Ibland när jag får kollektioner eller får smink som släpps och så, då får jag typ så här ett läppstift, en penna, en mascara. Och då är jag så här, okej, jag kan testa dem, men vad ska jag göra för typ av content? Jag gillar ju att testa hela kollektioner i så fall eller så. Jag tror att det blir mer värt för er. Håller ni med mig eller tycker ni om att se bara små delar av kollektioner? Jag personligen tycker att det är roligare att recensera hela kollektioner. Och det hoppas jag att ni också tycker. Så det är det jag har för ögonen. Jag har ingen ny mascara, ingenting sånt. Utan jag tar på mitt mascara. Och kanske en liten frans. Jag tyckte det var ganska fint utan frans här. Men, och sen då så har jag, jag vet inte riktigt vad du är för någonting. En color corrector all over face. Jag tror att det här är mer av en, ska man säga, jag vet fan.
Awakening Correcting Tint with Ceramides. Den här ska vi testa alldeles strax. Men jag sveper bort, jag tar bort de här små maskerna och lägger på lite mascara så fortsätter vi. Okej, det blev definitivt en längre paus än vad jag tänkte, för jag gick ut med hunden och så också. Och det jag kan säga är att den här glitterskuggan ramlar ner lite grann. Det kan vara viktigt att veta, men jag tycker oftast det är så med effektskuggor. Den här, trots att jag sätter händerna precis, sitter fortfarande som berget och det gillar jag verkligen. Jag tog bara på mig ett lager mascara. Jag har verkligen älskat Isadoras High Impact Lift och Curl mascara. Jag tycker den är skittrevlig. Huden känns riktigt bra. Jag ska ta lite hudkräm till bara. Det här är Lövengrips rosa. Jag tog också deras serum innan jag började spela in, men så kom jag på att ni kanske ville se, men den är så himla härlig. Jag gillar dödsmycket de här ifrån Lövengrip. Så jag kör på den över ansiktet innan jag fortsätter. Sen ska vi då hoppa in i den här, och det här är alltså Glow Tint Cushion. Jag kan inte svara på om det här ska vara en liten täckande produkt. Den heter Peach Tint. Och vad jag har förstått som ska den vara liksom över hela ansiktet. Det står bara Brightening Color Correcting Tint for All Over the Face. Och den ska som sagt ha goa ceramider och så. Så att jag är väldigt taggad. Jag gillar också konceptet med att det är en liten, clipping match. Att det är en liten, så gullig. Det är en liten sån svamplig. Ska se här. Jag gillar att det är en sån här gullig liten cushion. Oj. Den var lite mer pigmenterad än vad jag trodde att den skulle vara i den här. Jag tar på den här. Okej, den har definitivt en lite orange tint. Och det står att den ska vara lite correcting. Men orange slår ju i regel bort blått. Och jag är ju inte så blå i huden. Men däremot så är man ju lite glomig. Och det är väl det här, det som den ska hjälpa till med. Spontant skulle jag säga att den här skulle nästan funka som en foundation för mig. Alltså den har ändå ganska mycket täckning. Jag vet inte om jag älskar den här lilla puffen, om jag ska vara ärlig. Jag tror att jag ska ta direkt lite till på min svamp. Jag tror att jag föredrar att köra med Beauty Blender ändå. Mest för att det är så jag tycker om att använda såna här typ av produkter. Jag tycker att jag trycker in det lite bättre. Men kolla vad fin. Jag undrar hur den här skulle funka på andra hudtoner. På mig är den superfin. Det känns som att den är väldigt återfuktad. Alltså när jag känner på konsistensen. Så känns den väldigt, och kolla vilken fin lyster, eller? Alltså jag skulle typ inte behöva någon foundation om jag använder den här. Men det är ju en, ja, jag vet inte. Corrector Tint tycker jag låter så. Undrar om den här fanns i fler färger, eller? Är den här bara en färg? Use under foundation or solo to even out the skin tone. Jag tror typ att jag skulle kunna använda bara den här som den är. Den är möjligtvis lite ljus nu när jag har den här bruna solen på mig. Men den är jättefin verkligen. Nu är jag lite sugen på att testa hur den här ser ut med allting på. Den är inte dunderlystrig. Och det tror jag att många av er skulle tycka om. Att den inte är alldeles för lystrig. Ibland så känns det som att en del produkter är nästan lite för glowy liksom. Men wow, min hud ser flawless ut. Jag kanske ska skita, vet ni vad? Jag hade plockat fram mina CC Creams ifrån Klee som jag älskar. Men jag tror att jag skiter i det. Jag kör direkt på lite Fenty Beauty Bright Fix Eye Brightener. Pixi har ju lite mer basprodukter och så, men jag har faktiskt inte dem längre. Jag har haft några, inte så många, men några. Jag tar bara lite. Det här är Bright Fix i Melon ifrån Fenty. Och den här är alltså lite, det är en concealer, men den är lågtäckande och också lite det här typ utjämnande snarare än täckande. Och den är jättefin, jag kör den runt ögonen. Sedan för att bronsa lite grann så kör jag, för det är ingen bronzingprodukt här överhuvudtaget ju. Det är det inte, utan jag kör lite Elf's Putty Bronzer. Också den direkt på svampen och jobbar in. Jag har den här i färgen. Ja, vad kan du vara för färg? Tan Lines tror jag den heter. Och det är en jättefin, väldigt mjuk bronzer. Som jag älskar. Sedan så har jag älskat att använda LO Cosmetics Blotting Powder som ett setting powder. Och jag vill bara sätta lite grann precis i mitten av mitt ansikte. Jag vill fortfarande ha det här väldigt levande som jag tycker att jag får utav krämprodukterna. Och det jag kan säga också rakt upp och ner är att blotting powder är ju inte ett setting powder, men för mig som är så himla torr och jag har varit torrare än vanligt på senaste,
så gillar jag verkligen att använda blotting powder, för de är ofta väldigt lätta och väldigt tunna, just för att de ska kunna lägga uppe på smink under dagen för att hålla ner matthet. Och det här blir så himla bra tycker jag. Så jag älskar den här från LO Cosmetics, den är fenomenal. Hoppar tillbaka lite grann till ögonskuggspaletten som jag använde förut. Och jag använder en snedskuren liten pensel och bara gör lite av det här mörka längst ut. För att det inte ska bli helt tomt på underfransarna. Jag tycker framförallt jag som har väldigt stora ögonlock behöver liksom lite, jag kan ju titta i den här så slipper jag titta i spegeln. Eller i den stora spegeln. Jag tycker att det är, jag behöver liksom något lite under. Och det behöver man inte alltid, det beror på vad du gillar och sådär. Men jag gillar att det är lite mörkt på ovansidan. Eller undersidan menar jag. Och det här blev så fint. My god honey. Jag avslutar med den här vita ifrån den här paletten. Lite i inner corner. Och den ser matt ut. Jag vet inte om den är matt, men den ser matt ut på mig i alla fall. Sen har jag då två stycken olika. Och den här heter Pixie Hello Kitty Chrome Glow Palette. Och den här heter Hello Glowy Powder. Också från Hello Kitty. Och den här är jag nästan säker på att jag kommer tycka om. För att jag tycker att Pixie gör helt fantastiska lysterprodukter till kinderna. Alltså de är oftast otroligt lättjobbade och så. Och de har en liknande palett som jag testade då förra gången jag testade Pixie. Och som jag har använt väldigt, väldigt mycket. Oj vad fin. Den här däremot skriker Hello Kitty tycker jag. Oj vad fin. Oj, oj, oj. Men sen vill jag också plocka upp den här single powder grejen ifrån Pixie. Åh, den är så söt. Den har ju lilla, kolla, embeddingen på den som en Hello Kitty. Den är jättefin. Undrar om jag ska testa lite på olika kinder, bara för att vi kan, eller? Jag kör den stora fluffiga 310 från LO Cosmetics på den här kinden. Oj! Oh my god, that is cute. Jag hade nog kunnat ta den här både som rouge och som highlighter. Men kolla. Alltså Pixie gör det här så jävla bra hörni. Ska ni testa någonting från Pixie, deras duo highlighters eller lyster, blush, kalla det vad du vill. Så fina, och den här är ju så himla fin. Men jag vill också testa den andra sidan, så jag får väl försöka matcha upp till slutet liksom. Men jag tror att jag börjar med att ta, jag tror att jag tar den här. Och lite av den här tror jag. De här två tror jag att jag bländar. De här är mer lystgivande. Och de här kommer vara så jävla fina i sommar. Jag kan säga rakt upp och ner. Är det någonting jag tycker från den här kollektionen att ni ska köpa? Nu har jag testat så här. Kolla kinderna. Är ju deras, de här. Vad ska man? Om det är någonting jag tycker att ni ska testa från den här kollektionen hittills. Så tycker jag definitivt att det är de här lystgivande. Ser ni vad lika sidorna är även om de inte är likadana? Jag skulle sätta den här lite mjukare. Än vad den här är. Ser ni det, att den är lite mer intensiv. Så att för att det inte ska se helt bonkers ut så kommer jag ta lite ut på den här sidan också. Men definitivt de här och patchesarna. Jag kan säga att mina underögon ser magnifika ut. Med hela, vad ska man säga, hela patchesdelarna. Jag tar lite ut den absolut ljusaste också som är här uppe. Och lägger lite högre upp. Inte för att jag behöver mer lyster, men ni känner mig. I love me them glow. Gud vad jag har mycket lyster i huden nu. Blup, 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 blup. Jättefina verkligen. De här är magnifika. 10 av 10 Pixie. Skitfint. Setting spray. Skakelig skak. Det här är Hello Kitty Makeup Fixing Mist. Och den här har jag i den vanliga förpackningen också. Men den har ju den här otroligt gulliga lilla kappen som jag är jätteglad. Som jag hoppas kommer funka när den här tar slut liksom. I love that for us. Oj. Åh, jag älskar också den. Åh nej, lilla locket. Jag älskar också att det är väldigt mycket mist. Alltså den luktar gott alltså. Det är väldigt mycket mist, men den är väldigt fin. Men det kommer väldigt mycket vid varje sprut och det gillar jag. Jag ska låta det här torka lite grann medan vi gör läpparna. Och jag hade som sagt lite olika läppar här. Och jag vet inte, oj oj, nu slängde jag iväg något. Paus. Okej, så jag hade väldigt mycket olika läppar idag. För det första så har jag deras Satin Lip Tint. Och de här har jag fått, jag har den i Adore Love Soft Calm Heavenly. Och de här tror jag inte har med Hello Kitty kollektionen att göra. Sen har jag också Glowy Lip Oil som jag är så taggad på. Och jag har Hello Kitty Lip Tone PO Reactive Tint. Och den är i Prettiness. Och jag tänker att jag kanske får testa lite olika den här videon. Jag tror inte att jag kanske kan hålla mig.
Utan jag börjar med i alla fall den här som är till Hello Kitty kollektionen. Och den här, åh, pretty, gud vilken gullig. Det står ju alltså att det är en PO reactive tint. Och det tror jag är, works with lips pH level to give a tint that has enhanced version of your own lip color. Så den ska alltså anpassa sig efter pH-värdet i läpparna. Kommer upp som en liten, ett barn typ. Helt genomskinlig. Ganska tjock. Kolla! Gud! Vilken fin färg! Jag trodde typ inte att den skulle göra så mycket. Men ser ni vilken fin rosa färg jag har fått? Den här var jättefin. Den är ganska tjock konsistens på läpparna. Men den känns bra. Den doftar också någonting. Typ lite... Jag vet inte. Något lite fruktigt av något slag. Inte så jättestarkt, men en jättefin färg verkligen. Undrar om färgen sitter kvar när man har plockat bort den. Med det sagt så tycker jag verkligen att den är... Jag kan ju känna att den är väldigt återfuktad. Den känns mer som ett tjockare läppbalsam än ett typ gloss eller någonting sånt. Och färgen är jättefin. Men jag känner ändå att jag vill testa lipoilen också i alla fall. Vill jag att jag ska testa de här tintfixen i typ en swatchgrej. Jag tror att jag har alla... Alltså jag kan inte svara på om det är fler färger, men jag har 5 färger. Jag kan köpa hem de andra också ifall det är så att ni vill se typ som en swatchvideo. Let me know, jag kan göra det på Reels eller TikTok eller någonting om ni vill se det. Men... jättefin färg, men jag vill testa läppoljan också. Jag tror inte att det är så mycket färg som är kvar efter man tog ut den. Men det här är alltså glowy lip oil och det här är en conditioning lip oil. Och jag är besatt utav läppoljor just nu. Jag älskar ju glans, jag älskar läppoljor, jag tycker det är nice. Det här är färgen minty. Och jag vet inte om det betyder, gud vad fin, gud så söt, det är en sån här liten rollerball ni vet. Jag kan inte svara på om det står bara att det är en conditioning. Nourishing och silky. To replenish lips throughout the day. Natural sheen. Dewy finish. Så jag tänker att den här ska vi testa. Den har en liten rollerboll. Vänta. Får hålla det på ner först. Vänta, jag kanske ska köra ut lite. Den är definitivt, den heter ju minty. Den är definitivt lite mint. Det kommer inte ut så jättemycket per gång, men den är också ny så att det kanske tar lite tid för den att komma igenom applikatorn, tänker jag. Väldigt tunn i konsistensen. Jag vet inte om jag tyckte att det hände så mycket. Jag har ju avgudat punkt Clarins Lip Oil och den är lite mer som ett lipgloss i konsistensen, men jätteåterfuktande. Kanske är den här också väldigt återfuktande. Jag gillade den här också, men den ger inte riktigt lika mycket, ser ni, lyster som den andra. Men ändå härlig, den där ska jag definitivt testa lite mer. Älskar konsistensen, den är otroligt tunn och jag kan verkligen förstå vad man menar med att den är återfuktande. Jag undrar vad den har i sig som gör att den är det, men den heter i alla fall vårdande lip oil. Den verkar ha ganska mycket godingar, avokadoila, jojoba, albacid oil, jag vet inte riktigt vad det är. But it smells good and it... Den tinglar ingenting, alltså den är nog inte plumpad utan jag tror bara att den är smaksatt med mint liksom. Älskar faktiskt rollerballgrejen på läpparna. Bring that back. Så lova och säg ner i kommentarsfältet om ni vill se de här lipswatchesarna. Jag kommer definitivt testa produkten, men se till ifall ni liksom vill ha det sammanfattat någonstans med färgerna. Alltså jag tycker jättemycket om den här kollektionen. Ögonskuggspaletten som jag nu inte, där har jag lagt den. Mycket över mina förväntningar, som sagt jag har inte älskat Pixies formula tidigare. Men jag tycker att de här är jättefina både som partyskugga men också för att förhöja typ mer neutrala looks. Jättefin verkligen. Det här är den stora vinnaren tycker jag, de här lystergivande, vad är det någon annanstans? De här lystergivande glowy produkterna. Det här var för övrigt för en sweet glow om inte jag sa det. Älskar, jag vet redan att jag älskar misten. Men den stora liksom, alltså jag tyckte jättemycket om patchesarna också. Definitivt förstår jag varför de här är så omtyckta, jag kommer definitivt använda dem mer. Men den stora liksom chocken eller vad man ska säga är den här tinten, eller vad man ska säga. Jag har som sagt ingen foundation, ingenting på huden nu, men det ser sjukt.
skitfint ut verkligen. Den här tror jag definitivt kommer bli en favorit hos mig i sommar. Just att det är så enkelt och smidigt och gjorde väldigt mycket med väldigt lite. I look hella flawless ut om jag får säga det själv. Så jättekul kollektion, har ni varit sugna på kollektionen någonting? Jag länkar givetvis alla produkter nedanför precis som jag alltid gör. Det är reklamlänkar om ni är sugna på handla, så tjänar jag några procent av det ni handlar. Tack för att ni kikade in idag. Tack Pixie för de grejerna jag fick ifrån kollektionen. Och så hoppas jag att vi syns igen snart. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och sen syns vi igen snart.